Välkomna till Scandinavium då. Och vi börjar nu det tredje setet mellan Europamästarna Jörgen Persson och Erik Lind. Och de olympiska mästarna, kineserna Bang Tao till höger och Lu Lin, den högerhänte. Det är han som returnerar Perssons serve. Det här var en nätserve. Det tredje setet, ja, men inte det sista. Därför att det här är bäst av fem set. Och vi har 1-1 i set efter 21-14 till Jörgen Erik i det första setet. Och 21-13 till Wang Tao och Lu Lin i det andra. Kvartsfinal, två svenska par. Med chans till semifinal, det andra paret är Appelgren och Wallner. Vi återkommer till deras match. De har koreansk motstånd i form av Yunnan Kyu och Kim Tae-soo. Olympiska mästarna alltså. Vi känner också igen kineserna sedan VM-finalen senast i Chiba. Då var de i final, i VM-final, men tog stryk utav den stora sensationen då. Peter Karlsson och Thomas von Schele. Det paret försvann redan igår, dessvärre. Det är Lou som servar på Lind nu. På den mån det finns dubbel-specialister, det är Lulin ett högklassigt exempel. Ja, det här paret räknas som det bästa icke-svenska paret just nu i alla fall. Och man har störst respekt för det svenska laget av alla dubbelpar i världen. Rost och Petsner har ju länge räknat till att vara ett eller kanske bästa eller näst bästa paret. Men de har inte spelat bra på sistone. Kroppet vann också tidigare i den här VM-turneringen. Det är bara två europeiska par kvar. Och det är de två svenska. I övrigt är det bara asiatiska par i kvartsfinalomgången. Fyra kinesiska och två koreanska. Bra backhand av Lin. Lin började matchen väldigt bra. Bra serveturer och bra aktioner överhuvudtaget. Svenskarna vann det första setet. Vi har samma uppställning nu som vi hade i det första. Ja, det har mycket med för definierande att göra. Att vid uppställning så ser de bättre vad motståndarna gör. Kanske kan nämna den här Lu Lin som är bara med i dubbelklassen här och i mixdubbel. Den här Lu Lin, han slog ut i Jovallen på en tävling strax innan VM. En tävling borta i Japan. Japan Open, ja. Och då möttes de här två paren i dubbelklassen i Japan Open. Det var i april det. Kineserna vann 21-18 två gånger om. Och vann sen också den titeln. Tärligen nätrullare, stoffutryckare för Jörgen. Och en ganska rejäl svensk ledning i detta tredje set. Med chans till svensk 2-1 ledning. Bäst av fem set alltså. Det har varit tre set matcher i de tre första omgångarna. En serve kvar för Erik på Wang Tao. Bra servretur, bra backhand av Wang Tao. Men backhand är nog inte rolig att få på sig. Den är lite avig i och med att han har nabbarna utåt för backhand och han använder inte så mycket överskud. Han slår direkt en smash på underskruvad boll. Den kommer snabbt emot den och man får ingen hjälp att få över bollen eller nät. En överskruv så finns det ju en kraft i, en roterande kraft som man bara behöver sätta till racketen och bollen sticker iväg. Men det gör det inte när han får den här backen. Han kan använda den andra racketsidan också. Ja, han är ju mästare på att vinkla bollarna och här ser vi ett lysande exempel på det. En vinkel som nästan inte går att slå bollen i när han hittar. Wang Tao servar på Jörgen alltså. De möttes i lagfinalen i måndags och vann Jörgen. Båda var uppsatta som tredje man. Lite överraskande för att inte säga sensationellt. Men Sverige vann mot Kina 3-1. Två servar kvar för den lille Wang Tao. Backhand ger poäng igen. Han är inte lång. 1-61 bara. Wang Tao.
25 år gammal, lite yngre än svenskarna. Inte för dem alla, här är Lulig. Nu är de i kapp. Det var inte bra det. 8-2 har blivit 10 lika. Lulin ska nu returnera. Jörgen Persson servar. Persson. Jörgen höll sitt servegame inledningsvis i det här setet. Och han höll också sin serv genomgående i det första setet. Det stämmer i andra. 11. Jag tror att det här är ett nyckelsätt för svenskarna. Då de absolut har bättre uppställning. 11-0. Ja, de måste nu ha det här tredje setet. Om de ska kunna få en semifinalplats till stånd. Visa tecken på underskruvad serv, Jörgen. 11-12. Lite tur där. Det var nätrullare från Lulin. Ja, ifrån Wang Tao, förlåt. Bra, Erik. Ja, den satt fint i magen där. Han är svårt att bestämma sig för om man skulle slå backen eller foran. Om man får bollen så där mitt i magen är det svårt just. Jörgen försvann ju igår, högst sensationell i sin första match i singelturneringen. Utslagen i tre raka sätt av fransmannen Patrick Chila, som i sin tur försvann idag. Erik däremot är kvar i singelturneringen. Kinesisk ledning, men Lulin servar på din. 14-12. Det gäller att Lin lägger bra servretur här. Han går ju väldigt tidigt på bollen, Erik, när han ska returnera här. Det är precis på uppstudsen. Bollen precis studsar i bordet och tar Erik Linden. Där. Jag menar, han spelar med små marginaler. Han måste kunna läsa skruven i serven helt perfekt. Om den snurrar ett varv eller två varv i sekunden. Eller flera varv. Det senare är väl lossat för faktiskt, ja. Bra servertur igen. Ja, bra ner. Jag tycker Erik spelar bäst utav de två. Men han är också en dubbelspecialist. Oh ja. Serveturerna är hans specialitet. Och han kan ofta kontring slå när motståndaren får en öppning till attack. Där var hans servertur kanske lite tveksam. Jörgen tvingades backa och Erik så. Och då är det kinesisk ledning igen. Lulin en slurr kvar på Lin. Han får långt ut Lin. Sidan av bordet där. Det kan han göra eftersom han är vänsterhänt. Dra nu då. Men nu. Nu har Lin det stort ansvar. Nu har han serven. Vi ser om han kan snurra bort Wang Tao lite grann. 14-16. Lin. Bangkok returnerar Lin servar. Bra, backhand från Jörgen. Lite för lång serv av Erik, men Jörgen grär upp det bra. Kontering spelar på kinesens öppning där. Hittar en locka på Lin backhand. Och Jörgen är felträff. Som han inte riktigt har benen med sig. Inte riktigt snabbheten vid bordet. Han får bollen lite otrevligt mitt i fickan där, som vi säger. Mitt mellan fåran och backen. Där får han en på nio mitt mellan fåran och backen. Och då vill det till ha bra fotarbete. Det stämmer inte nu. Stämmer inte alls. Det är 15-18. Ett resultat. Bäst av fem set. Bra som nu, Erik. Kanske ordnar sig. 15-19. Lite för tveksamt spel. Tveksamma öppningar. Det måste vara hårdare att sätta press på kineserna. De är bara två poäng från att vinna det tredje setet.
20, Erik blir arg. Sparkar på bordet. Ber om ursäkt, för det får man inte göra. Tillsägelse efter servmissen. Ah, onödigt. Tappar sin egen serv där. 1-4 Erik. Och svenskarna hade alltså 8-2 i det här setet. 8-2. Och det slutar med kinesisk seger 21-15. Ja, det var lite dåligt returspel och dåligt egen servande tycker jag. Och när man hade attacklägen så var det också tveksamma öppningar. Nu måste de spela bestämdare här i fjärde set om det ska finnas någon chans. Det är kanske där nu mycket raka vägen från eget backhand här. Kök kom runt där och så sett kom så Lolin på spela backhand. Jag måste spela en lite. Där måste vara bergsäker på att det är bra boll längst ute på den på Lolin. För han är ofta där och så kommer en jävla drive tillbaka. Kanske kommer han jämna med honom, men vi måste få jävla hög kvalitet i den. Kommer in i det fjärde setet nu. Och som ni ser är kineserna i ledningen 15-10. Efter en smart start på det här setet. Lolin och Wang Tao skaffade sig 7-0. Mina svenskarna kunde vinna den första poängen. Men 7-0 blev 9-8 och sen tappade svenskarna kontakten igen. Nu servar Lind. Och nu måste vi ha en vändning till start. Utav de längre duellerna i setet, men Erik går i nät för Trivland. Och då är det 6 poäng skillnad. Med risk för att det blir de olympiska mästarna i VM-semifinal. Jörgen är nät. Jörgen når inte riktigt upp till den standard vi såg i lagtävlingen. De har slarvat lite grann i egna servandet här. Andra studsen ligger alltså utanför bordet. Det måste vara på bordet, den tänkta andra studsen på motståndarsidan. Nät ut igen utav Jörgen. Det är 8 poäng skillnad och bara 3 poäng till för kineserna för att slå ut de svenska Europamästarna. Jörgen mitt igen. Faktiskt Jörgen som har störst felprocent. Hon har Erik bara en serv kvar. Han har tappat samtliga 4. Vilket Jörgen. Jörgen ut igen. Saken är klar. 20-10. Ja, det blir nog svårt att ta upp det här. Ja, det blir omöjligt. Man ska inte ge upp, men... Wang Tao och Liu Lin, som var i VM-final 91. Fick stryket av svenskarna, Peter Karlsson och Thomas von Schede, som sedan blev olympiska mästare i Barcelona förra sommaren, är i VM-semifinal och kan så småningom komma åt det VM-guld man missade 91. Ja, sen... seger i första set, men sen 3 klara set till kineserna. 13, 15, 10. Man hade ju väldigt bra läge i tredje set som man ledde med 8-2. Och det är då också svenskarna har sin favorituppställning. Men släppte där efter dåliga returer, serveturer alltså, dåligt eget servande. Och sen har man alltså, det ser man både på siffrorna här, både andra och fjärde set, så har man ingen bra uppställning mot de här kineserna. I slutspelet i VM för Jörgen Perssons del. Han och Erik Lind har just förlorat den moraliska dubbelfinalen. Besviken fundersam, var det rätt taktik och uppställning mot kineserna? Ja, vi diskuterade en taktik där när Erik spelar på Lolin och Jörgen spelar på Wang Tao. Där kommer de inte till alls. Vi försökte ändra fjärde, men det blev inte så lyckat det heller. Nej, det finns väl ingenting klart. Jag tycker det är man... Vi vet ju hur svårt det är i toppen, va? Det finns många som vill slå oss och vi visar att det är snål, väldigt snålt i toppen, va? Och alla är hungriga på att slå oss och sen var det en urladdning där i lag, va? Och fick en dags vila och det är klart vi, det är tufft alltså. Och nu har vi ju bara Erik och Gio på och hoppas på en singel, va? Vi hoppas att de kan gå fram en bit nu. Det får vi verkligen hoppas. Ja, det får vi göra, men jag tror det finns bra chanser där. Är du väldigt besviken på din egen insats? Ja, det måste jag ju vara. Jag kan inte vara nöjd med... Okej, dubbel är vi kvartsfinalsidare, va? Man kan inte vara nöjd med riktigt semifinal sist. Och sen singel, det behöver jag inte säga vad jag är om det, tycker jag. Tack, Jörgen.